Hallå i stugan, det är Gabi här. Och idag tänkte jag att ni skulle få hänga med mig på min dag. Ja, det är kanske inte världens mest spännande grej man kan syssla med, men att varför inte? Det är den 25, nej inte den 25, det är den 20, vad är det då? Vänta lite. 27, just det. Det är den 27 augusti 2016 idag. Och det är alltså en lördag och egentligen en väldigt icke-speciell lördag. Men det spelar ingen roll. Ni får ändå hänga med och se hur en vanlig lördag i Gabis liv är. Kolla på det där. Allt det där är kläder. Alltså det är ju löjligt. Vi tar och städar sen. Nu sitter jag här med Joey och Puna. Jag ska köra hem Puna och sen så ska Joey och jag fara och vad ska vi gå och göra? Vi ska gå med våra två kompisars hund. Kan man säga så? Ja. Våra två kompisars hund. Okej, ut och gå med hunden. Men först köra hem Puna. Här är alltså ovanligt. Det kommer en bil här. Vad gör man då? Man kör bara sakta och försiktigt så kommer det inte. Så kommer det ingen bil. Om man kör sakta och försiktigt då kommer det ingen bil. Ja, men då kommer den inte på, tänkte jag närmast. Så där egentligen att det ska vara en helt bra idé helt bra idé att sätta fast håret. En vindig dag som denna, det är ju liksom... Hjälper inte att ha fast håret, det flyger inte möjligtvis. Är det så? Okej. Nu blåser det ju en del. Men det är ganska skönt så här varmblåst. Så att det är helt fint. Det kommer ingen, nu kör vi. Kommer ingen stormvind. Du är inte här i bilen, nej, här i bilen så är det ju ingen stormvind. Vi har anlänt till busshållplatsen där Joey ska stiga av. Fast det är bäst om hon lämnar kameran. Kameran är kvar i bilen. Jag tar nog med den. Hej då Joey. Vi måste filma dig ju. Jag tror det är kanske bättre så. Hej då Joey. Tack för att du var med. No problem. Det är så fint med vänner. Vad skulle livet vara utan dem? Nu ska vi på jobb. Nu har jag lämnat av Joey och nu är jag på min ena arbetsplats. För de som inte vet så har jag 3 jobb. Jag jobbar som barnledare, som praktikant på YLE och som städerska. Och idag är det städjobbet som gäller. Yippie! Förutom de 3 jobben som jag har så har jag också skola. Så jag har ganska mycket för mig. Men av någon anledning så har jag ganska bra balans på allting. Så det går ganska bra. Trots att det liksom är ganska mycket på gång. Ska vi börja dammsuga? Har ni sett vilken kärra? Inte illa. Kolla in från alla vinklar. Det här är en cool ride att ha, vet ni. Färdig! Woo! Får vi hem. Hörni, nu är jag hemma. Jag har allt möjligt gott som jag ska käka. Och så ska jag chilla lite på nätet antar jag. Och sen så småningom gå och sova. Och nu är de där moppokillarna har så mycket ljud på lördagar. Ja. Tack för att ni har hängt med mig idag. Hoppas ni har haft en underbar dag och att ni har en underbar kommande vecka. Hej då! Och det är svårt att filma sig själv. Vilken tung kamera.